Contact front! Naast de dak, nee. Nu is het zijn, hoor. Nu het had hij vocht daar. Ska vi se om vi klarar att komma sen. Hur är det? Har du någon dackning innan där? Okej, de har klockan. De har klockan. Du måste bara gå och åka. Har vi någon möjlighet? Är det i forte? Det är i forte. Oj, första slags. Snipan där på sidan, snipan där på sidan. Ja, du är klar då. Ja. Helvete. Han var snipan, ja. Han ser han var fan. Då smäller kommer upp. Go, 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 go! Bara så kyrkor får sig skjuta. Ja, nej, så dåligt. Ja, så dåligt som öppet. Ja. Kom ut! Jesus Christ. Var är flaskan inne? Flaskan var inne. Flaskan var inne. Var är den inne? Jag tror kanske att det är bommat. Jag är lite osäker. Jag är jävligt överraskad när du har en stor väg i huvudet. Åh, fy fan. Det är som flera folk på den igen. Det är som bara fan. Jag fick helt tvärs igenom masken. Han kommer bak. Det är en man som är på väg upp runt. Ja.
Bra med Rippa. Bara bak, bak. Tog du han? Tog du han? Det var han. Ja. Jag tror jag har fått wipet armen upp nu. Jag har gott nog wipet väl i tröna. Jeg vet ikke. Prøver å komme oss opp til fortet igjen. Prøver å ta det. Jeg spiller igjen, Tor Erik, på vei mot fortet. Jo. Hva skjer, Tulle? Hva skjer? Blå. Hæ? Kom her, vi slår på siden her. Vi er veldig langt frem nå. Er det flere nede i skogen her? Ja. Hvor er han? Har du flere nede, Tulle? Nei, jeg har en til nære. Bare løp seg, Munn, så kommer du tilbake igjen. Er vi tom for liv? Ja, de har tatt i spawn rate oss bakom. Ok. Sigmund, feil vei! Sigmund! Willi, Sigmund har kule fra feil side. Hva faen, ta to tilbake igjen. To tilbake på rammen. To tilbake, ja. Han tar feil. Fra feil side, da. Skal vi bare presse opp? Vi må bare kjøre. Vi har litt stor kontroll. Vi må ta alle livene. Ja, Willi, game over. Game over. Nei, Willi har ikke sagt game over. Nei, bare kom ned. Willi, ikke sagt game over! Det er ikke game over før alle er ute. Nei. Du har tatt alle livene på rammene, så er det jo. Det er to livene der. Det er i hvert fall en inne i fortet. Hvor skytes det fra? Hvor skytes det fra?